jävel, du kanske är chef här inne, men du är inte chef över hela jorden. Och du, du tänker, henne ska knulla mot kopiatorn och sen ska jag tapetsera min sommarstuga med bilderna. Men vet du, det blir ingenting av det. Och du är ju en jävla fitta! Ni har inte motiverat mig ett dugg. Anne Frank hade mer varierande dagar än dagarna på det här jävla stället. Jag slutar! Vem var det där? Ni